Jaha, idag så har vi då startat från Umeå klockan 5 i morse. Vi körde mot Skellefteå längs E4. Gick hur bra som helst. Sen tog jag där mot Boliden. Och sen hittade vi faktiskt en ganska fin väg från Jörn upp till Älvsbyn. She's a good girl, loves her mama, loves Jesus and America too. She's a good girl, crazy about Elvis, loves horses and her boyfriend too, yeah, yeah. It's a long day living in Reseda. There's a freeway running through the yard. I'm a bad boy. Och sen efter Airspring så körde vi till Boden. Och efter Boden så körde vi någon annanstans. Free falling, falling. All the vampires walking through the valley, they move west down Ventura Boulevard, and all the bad boys standing in the shadows, and the girl. Vi är på IKEA här och ska ta oss till restaurangen. Och vi har gått hela butiken. Och vi var tvungna att gå hela butiken här, så att det här kommer att sluta illa. Kejtjet. I Haparanda, och så efter det så körde vi ut till ett hotell på den finska sidan. Här så visade det sig att det var inte alls något sommarbar. Det var inte alls någon form av restaurang. Utan det finns bara frukost, men däremot så finns det ett spa. Och här är vi nu. Vi fick ju åka iväg extra för att äta och för att ordna någonting att dricka och sådär. Vi hade ju med oss lite grann också. Hotellet, så att vi bröt upp ett fönster och riggade med fläkt så att vi kan sova i natt. Vad kan det vara? Typ 26-27 grader här inne just nu, och då är det ändå bättre än tidigare, så att vi kommer sova.
I see what weakness has made. Too much tomorrow. I think I'll take all today. Am I a poison? Am I a thorn in the side? Am I a picture? Perfect subject tonight. And I don't need nobody. And I don't need the weight of words to find a way to crash on through. And I don't need nobody. And I just need to learn the doubt for doubt of faith to pour into. Jaha, var är vi just nu då? Jaha. Ursäkta. Jag vet, jag, vadå? Ja, vi är i Kvalleby. Ja. Hit har vi kommit. Ja, just idag. Det. Ja. Ja. Jo, men och var är vi just nu? Just nu så sitter vi på pub i Kvalleby. Ja. Som och heter Donners. Ja, just det. Yes. Och vi dricker faktiskt en pessimisten. Det kan jag säga direkt att det här var ju en ett hopp om... få sig en svalkande god, ja, vanlig öl. Men vad vi fick mötas av, det var ju en ganska sur, bäsk, ska säga, jättemycket citrussmak. Så att, ja, man ser väl väldigt pessimistiskt ut när man dricker, men jag har ingen aning. Kan du visa? Ja, nu har vi kommit till Kvalleby. Vi är inne på tredje baren, eller pubben. Mycket trevligt. Jonathan? Ja, men den här pubben har vi valt att kalla för biljardpubben. Det finns lite biljard där inne. Ganska trevligt ställe, sådär. Så att vi ska gå vidare till det fjärde stället, så ni får en uppdatering snart. Det kommer ni få. Mycket trevligt. Over and out från Kvalleby, Finland. Tack! Just need to learn the depth or doubt of faith. Ja, nu går vi alltså tillbaka från den sista, fjärde pubrundan. Vi åt på en restaurang, en spansk sådan, väldigt god mat. Den hette Royas, va? Hette Royas och Wine Room, tror jag. Väldigt, väldigt bra. Rekommenderas. Det var ju typ den bästa antikon som i alla fall jag har ätit på över ett år. Absolut, den rekommenderas. Verkligen, och där drack vi även någon öl. Ja. Och satt i kvar ett tag, och nu är vi tillbaka här på hotellet igen. Och tänkte egentligen säga godnatt, och så blir det en ny dag imorgon. Ja, vi får lite bilder också. Samuel, vad är med ditt vänstra öga? Jag har fått ryckningar. Nu måste jag sova. Är det att du är trött, eller vad tänkte du? Jag tänkte på trötthet. Hej då. You know I'm a dreamer, but my heart's a gold. I had a runaway high, so I wouldn't come home, no. Just when things went right, it doesn't mean they were always wrong. Just take this song and you'll never feel left all alone. Take me to your heart, feel me in your bones. Just one more night and I'm coming on this long and winding road. You
Nu kommer Finlandsfärjan och vi ska gå på fiskbingo.